Söder om Folkungagatan bär människorna på en längtan efter att bli tagna på allvar. Någonstans har de nämligen alla en gnagande känsla av att de är en bluff. Att de inte har vad som krävs för att vara den de är. De är oroliga att de inte klarar uppgifter som de sett sina föräldrar utföra. Lämna in lappar på dagis. Utföra ett yrke. Så himla gulligt. Välkommen till Söder om Folkungagatan. Taxi! En ful taxi. Tror jag var före, va? Nej. Jo. Kommer ta en stund. Ses. Håll igång applåderna här, för här kommer...